målflykten. Älgen kom när jag var i skogen och gick. Älgen var stor och jag var liten. Skogens täta snår. Älgen stod och tittade på mig. Men vad den tänkte ana jag ej. Den vände den helt om och försvann i skogens täta snår. Var stod jag och mumma i min skägg. Den där skulle jag vilja ha på min vägg. Så jag tog en sten och sköt efter i skogens täta snår. Älgen sprang över berget ner i dalen. Jag sprang efter det jag hört att bli galen. Jag sprang och sprang och sprang och sprang i skogens täta snår. Älgen är djur. Den finns i vår natur. Den lever i skogen. Och inte i bur. Men när jag kom ifrån berget ner, då såg jag älgar ännu fler. Jag svarade hårt och slängde mig in i skogens täta snorr. Där jag låg och tryckte bland bladen, såg jag älgarna dra ner mot staden. Med rötter och åkar och stenar från skogens täta snorr. På staden hörde jag det hemska skriken. Älgarna gick och skändade liken. Brandlikten trängde fram till mig från skogens täta snorr. Sen hörde jag älgarnas tegelvrål. Och människorna vi till sist tagit kål. Det var det värsta jag någonsin sett från skogens täta snorr. Älgen är djur. Den finns i vår natur. Den lever i skogen. Och inte i bur. Ensam i en värld av älgar. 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 Ensam. I en värld av älgar. Ensam. I en värld av älgar. Älgen är djur. Den finns i vår natur. Natur. Den lever i skogen. I skogen. Och inte i bur. I bur.